Är du med då? Victor, tänk röven där. Nej, det är ju fusk. Du får ju stå som du gjorde innan. Ja, då tar jag det. Ja, men kör nu då, Emil. Är Jonsson med då, eller? Jag är med. Är du nervös, Emil? Ja. Bra, det drack in på YouTube. Jaha, hur många har han tagit nu? Alla tror jag. Vet att du är bäst på morgonen. Dräck kommer lära Emil. Nej. Cykla hem. Jaha, då är jag nog hemma och sitter och väntar. Är inte straffen körd nu? Nej. Nej, vad... Jag ska fila med er. Det var inget kul. Jag ska sätta på Victor. Victor ställer då. Nej, men jag... Vad fan, du stod första. Ja, men det är lugnt, Hampus sätter jag. Ja, men du kan ju inte se. Han fyller buren. Kom. Jag kan jag få förstärkning här nu. Ja, och nu då? Nej. Det är klubban, det är så här. Det här är knäckande. Inte Andrea! Vi får knäckta. Du är knäckt. Jag tycker du med ska lägga upp det. Ja, men här då. Nej. Det går till att blunda igen. Victor, ställ dig då. Victor. Ja, gör som du gjorde förut. Så blir det säkert inte så. Nej. Nu är du Victor. Nu spricker nålan. Spricker nålan, Victor. Nu bajsar du på den. Ja, det har jag redan gjort. Nu spricker nålan på den. Det var Spricker nålan på den. Victor, det där är ju inte bry sig om. Tänk vad mycket. Jag har typ 15 straffar han har tagit nu. Ja, det var synd att vi inte fick med den. Det var bra. Nej, det är Victor som är bäst. Ja, men mamma. Stukat självförtroende har han nu. Ja, jag har inte sagt att jag är bäst. Det är Victor som är bäst. Ja, jag håller med. Kolla på de här. Victor, vad